Hej allesammans och välkomna till ytterligare en liten kalenderöppning. Idag ska vi öppna Loxitan. Det är inte så hon uttalar det, jag brukar bli mobbad varje år. Men jag vet inte bättre. Det här är den större av de två, båda kommer. Jag är inte säker på att båda kommer idag, men båda kommer i alla fall. Det här är den större som kommer i en sån här liten som vi slänger iväg här bakom. Den här kostar 1195, jag har beställt den ifrån Åhléns. Det finns som sagt då en mindre som är ungefär hälften i storlek som då kommer. Jag lämnar givetvis reklamlänkar nere till alla kalendrar nedanför videorna. Så glöm inte bort att använda dem om ni ändå handlar. Åhléns är ju fantastiskt för att man kan använda sina personliga erbjudanden, typ 15% på ett helt köp och sådana där grejer på kalendrar också. Vilket inte många hemsidor gör, så det är jättekul tycker jag. Så den här ska vi alltså öppna idag, den är så himla gullig, den kommer i små söta såna här. Och det här är ju jättesvårt, varför ligger det lite, man får leta då eller? Det här är i alla fall nummer ett. Jag tror att vi gör så här för att jag ska göra det lite lättare för mig. Och hitta de här stackars luckorna helt enkelt. Jag tror att vi gör så här, supersöt kalender. Jag har inte öppnat den stora ifrån Loxitan någon gång tror jag sedan tidigare. Men vi får väl se. Som sagt, använd reklamlänkarna så jag slipper gå i personlig konkurs. Och prenumerera så att ni inte missar några kommande adventskalendrar. Nu kör vi igång. Lucka nummer ett är från Loxitan. Är Shower Oil Amende. Det här är deras almond tror jag det är. Cleansing och softening shower oil. Jag tror att den här luktar mandel. Jag är inte säker förresten. Amande, det låter ju som att det skulle kunna vara mandel. Jo, almond oil från Provence. Supertrevlig i alla fall. Den här fick jag i det förra årets lilla kalender också. Jättetrevlig liten shower oil. Älskar shower oils, älskar shower creams, allting som gör att jag blir lite extra återfuktad. Eller snarare mindre torr, förstår ni? Jag stoppar tillbaka dem där för de var ju himla fina. Nu ska vi se om vi hittar nummer två. Den har jag i den här nedre här nere. I lucka nummer två så är det en parfym. What? Jag visste inte att Loxitan hade parfymer. Det här är läpparfym med wild grass, wild rose och vit nettle. Nu ska vi se. Oj. Mm. Superfräsch, verkligen superfräsch. Jag visste inte att de hade parfymer. Så jätteroligt att få i kalendern tycker jag. Det var nummer två, eller hur? Och lucka nummer tre är också i den här nedre. Jag gillar att det inte är någon extra pappersgrej i. Det blir bara extra skräp för mig som ändå öppnar så mycket kalendrar. Det här är i alla fall deras Very Dry Skin Intensive Hand Balm. Jag tror inte att det här är deras bästsäljare som jag brukar älska. Jag ska inte bryta allt komma på. Det här tror jag är tjockare än så. Deras handkräm som jag antagligen kommer här i, om det inte är den här, men den ser inte riktigt ut så här. Då, den älskar jag. Och jag älskar ett bra hand balm. Riktigt bra. Jag hoppas att det kommer mer stora storlekar i den här. För den kostar ändå 1200 kronor. Det är inte jättebilligt alltså. Nu har vi en stor lucka. En superstor sådan, lucka 4. Och så är det något jättelitet. Åh, vilken besvikelse. Det här är exfoliating och smoothing crunchy müsli skrubb. Ni hör ju, det låter som frömix hörni. Det här är, nu ska vi se vad det är här i. Say goodbye to dead cells and minor skin textures. To silky supple skin with a delicious effective body scrub. Jag vill veta vad det är i den. Ja, man kan i alla fall blanda den med den här första oljan man fick för att få en lite oljigare skrubb. Spännande. Lucka nummer 5 har jag här uppe. Åh, det är den här jag menade. Den här jag menar att jag absolut älskar ifrån Loxitan. Det här är deras Dry Skin Hand Cream. Det andra som vi fick då var Hand Balm. Jag antar helt enkelt att den här är fetare och lite tjockare. Det här är en av marknadens absolut bästa handkrämer. En av få som jag tycker, vad ska man säga, har någonting, alltså som kan göra någonting åt, eller vad man ska säga, så som tävlar med hempkrämen ifrån The Body Shop. Absolut fantastiskt, kommer absolut att spara till mig själv. Oj, jag glömde bort att de inte sitter fast. Lucka nummer 6 så är det Aqua någonting, Water Gel Cleanser i alla fall. Och det här är en ganska schysst storlek, 40 ml. Inte riktigt en full size, men en schysst storlek liksom. Och det här är helt enkelt en väldigt snäll vattenbaserad gel cleanser som blir lite luddrig står den och är väldigt snäll mot huden. Superkul, jag har inte testat mycket annat än kroppsvården ifrån Loxitan.
Så det blir ju roligt. Det får vi testa, hörni. Lucka nummer 7 har jag här nere. Och i lucka nummer 7 så är det är väldigt lätt att öppna alla luckor och stå. Det är en väldigt fin kalender. Det här kan bli en sån som jag kanske sparar. Det är därför jag stoppar tillbaka luckorna. Det här är L'Occitane Homme, alltså deras mans skincare. Så den här får ju Fredrik och mig då. Det här är deras energizing fluid för normal to oily skin. Fredrik är dock normal to dry, trots att han är kar och de är ju ofta oljiga. Men kul, den får definitivt Fredrik testa åt mig. Han får återkomma. Jag får tvinga honom att göra en recension i min smink- och skönhetsgrupp på Facebook. Den är alltid länkad här nere. I lucka nummer 8. Än så länge lite snålt med storlekarna tycker jag. Det är ändå en 1200 kronors kalender. I den här så är det deras Honey Harvest Hand Cream. Den här måste jag öppna och dofta på. Åh, ja. Superfräsch och lite orangig handkräm. 20% shea butter. Den här ska jag slänga i min handkräm direkt. Eller i min handväska direkt efter den här videon. Det var nummer 8, va? Ja, jag tror det. Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så är det L'Occitane's SOS Lumiere SOS Shine. Ah! Lustrous Hair Mask. Jag visste inte att de hade hårprodukter heller. Jag vet att L'Occitane är ett märke som har extremt mycket produkter. Så jag är egentligen inte chockad. Men jättekul. Dock i en hårprodukt hade jag önskat ett något större. Det här är typ så mycket som jag hade använt. Det här är kanske 2 duschar. Om jag är snål liksom. Vilket är inte så kul. Jag kanske inte bildar mig så mycket uppfattning. Men ändå. Kul produkt. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så är det deras Light Comforting Cream. Det här tror jag är en dagkräm som är lite lättare. Jag har för mig att jag testade det här i en testarsmink från adventskalendern förra året. Och då var det som en lättare dagkräm typ. Återigen, det är ingenting som jag kan använda och recensera åt er. För att de är så små proverna liksom. Det var 10, va? Ja. Eller 11 till och med. Nej, 11 öppnade vi inte. Gud, man har ju minne som en guldfisk, hörni. I den här så är det deras Relaxing Pillow Mist. Och den är så gullig. Också det här typiska, ni vet, sovmisten. Relaxing, det är lavendel här i, det kan jag svära på. Och lite andra örter. Luktar jättefräscht faktiskt för att vara en sån här. Perfekt rumstoft. Inte när jag sover dock, för då får jag huvudvärk. Lucka nummer 12 är något lite större i alla fall. Och det är en body lotion, tror jag. Det här är deras body milk ifrån den här Amanda-serien då. Som shower oilen var ifrån. Och det är helt enkelt en, ska vi se. The body milk with almond oil from Provence and light texture. Så det är en väldigt tydligen en lättviktande kräm till kroppen. Och sånt gillar ju jag. Jag älskar ju smörja mig. I like that very much. Ska vi se lucka nummer 13. Det är en ganska stor lucka här nere i det yngre. Även här är det en större. Och det här är ett shampoo i samma serie som den här Amanda. Det luktar inget gott. Men skön storlek. Hoppas det kommer ett balsam också då. Luktar inte alls gott. I lucka nummer 14 så är det, vi för övrigt på andra halvan nu, Ultra Thirst Quenching Gel. Så att jag antar att det här är en liten serie, en gelserie. Superspännande. Det är alltså en Water Gel Cleanser och matchande dagkräm då hittills. Jättekul. Som sagt, lite större storlek i alla fall, vilket jag uppskattar. I lucka nummer 17 så är det SOS Hydration Gel Cream Hair Mask. Ytterligare en hårmask. Så de har ju antagligen flera serier då med hårprodukter. Och det här är då de 2 vi har fått hittills. Inte så dumt, jag gillar verkligen att få hårprodukter. Var det 15 eller? Nej, vad var det då? 14? 14, då måste det ju vara 15 nu då. I lucka nummer 15 så är det Shampoo Micellar Shampoo. Vi har alltså fått 2 shampoo i den här lilla kalendern. Formulerade utan sulfater, silikoner. Det här ser inte ut som att det kommer rengöra mitt hår för skit. Jag förstår inte. Varför vi har fått 2 shampoo. Den här luktar mycket godare dock. Okej, jag är lite spännande på att testa. Lucka nummer 16. Oh, en stor handkräm tror jag att det är. Ja, den här fick vi förra året och jag
avgudade den här. Det här är Cherry Blossom handkrämen ifrån L'Occitane. Och den här pratade vi om jättemycket i förra årets video, fast då fick vi ett mindre storlek. Och det här var, den här var så himla älskad. Och oh, jävlar vad gott den luktar. Men jag gillade ändå verkligen doften på den här. Alltså L'Occitane handkrämen är så jävla bra. 17. Nej, det var den jag öppnade, förlåt. 18. Vatten. Vatten. I lucka nummer 18 så är det Micellar 3-in-1 Water. Och den kommer i en liten pump, jag ska inte pumpa något. Så micellärvatten helt enkelt för alla hudtyper. Perfekt att ta bort smink och så med, som en första rengöring. Kom alltid ihåg att tvätta bort. Min kamera bestämde sig för att stängas av, men kom alltid ihåg att tvätta bort ert micellärvatten efter att ni har applicerat det. Det är ingenting som ska ligga kvar på huden. Det är ju basically vatten med tvål i. Så clean it off, men kul grej. Inte testat det ifrån. Var det där 18 eller? Det var det ju säkert inte, men nu får vi låtsas om det. Här nere har vi nummer 19. Och i 19 så är det deras Precious Cream, det är också till ansiktet. En lite fetare sådan. Spännande, spännande. 20. Oh, en liten burk. Älskar lite burkar. Det här verkar också vara Immortelle Divine Cream. Den är plomberad så jag vill inte öppna den, men det känns ju som att det här skulle kunna vara en dagkräm också kanske. Jag vet faktiskt inte, jag får googla det lite snabbt, men det skulle kunna vara en utav deras lite mer lyxigare dagkrämer. Men jag måste verkligen kika på om det verkligen är sant, för jag är inte helt säker, jag kanske sitter här och ljuger. Men erkänn att det är den sötaste lilla burken som ni någonsin har sett. Hade det varit i glas med så hade jag ju dött. Lucka nummer 21 har jag i den undre. Mycket små prover alltså för 1300 spänn. 1200 spänn förresten. Ultra Thirst Quenching Cream, också från den här Aqua-serien som vi fick de andra krämerna och rengöringen på. Jag antar att det här är den lite fetare varianten och att den här är väldigt gelbaserad så den går in väldigt väldigt snabbt. Så det kan det ju vara. 21 var det va eller? 22 har jag på botten. Och i lucka nummer 22 så är det ett Reset Nu Serum. Det här är ett Overnight Reset Oil In Serum. Och den här heter samma som den här, så jag antar att det här är, åh, det här är glas. Jag gillar glas. Jag antar att de här tillhör samma serie då. Och jag kan tänka mig att det här är det lite lyxigare som sagt då. Jag vet inte varför jag får den filen, men jag får den filen i alla fall. Helt ok storlek på serumet, inte perfekt, men helt ok. 23 och 24 har vi nu, för det är bara 24 luckor i den här, va? I lucka nummer 23 så fick vi en baby size på Ultra Rich Lip Balm. Supertrevligt läppbalsam. Helt ok storlek, det är ändå ett läppbalsam. Jag gillar verkligen chiasmör och det är 10% i den här. Absolut roligt. Vi hoppas att det är något riktigt bra nu då i slutet av kalendern. Lucka nummer 24. Och så är det inte det. Åh. Vilket antiklimax. Det här är deras The Petit Remedy. Och det här är ett sånt här cosmetic balm. Tänk vaselin fast mer balmigt, multipurpose, om du tar på armbågarna, på läpparna, några torrfläckar etc. Helt ok, älskar storleken. Men ärligt talat, ganska besviken på kalendern. Inte för att det är en dålig kalender. Vill man testa saker från L'Occitane så är det här en jättetrevlig kalender. Nu ska jag bara skaka här så jag inte har glömt något. Det känns som att jag skulle kunna ha glömt något den här gången. Nej, jag tror inte det. Men alltså jättefin kalender, säga vad man vill om själva innehållet. Kalendern i sig är en av de finaste kalendrarna som jag någonsin har öppnat. Var de här verkligen åt det hållet? Nej, de var så. En av de finaste kalendrarna som jag någonsin har öppnat, det får man ju ge dem. Men innehållet är något besvikande tycker jag. Jag visar er en sammanfattning nu i bilden på allting som är i kalendern. Men som sagt, något utav en besvikelse måste jag ändå medge. Jag kan också säga att jag hade önskat lite större storlekar. Det är snarare det som är problemet. Och jag förstår att L'Occitane inte är jättebilligt från början. Så storlekarna kan inte vara hur stora som helst. Men det här hade varit mer rimligt att kanske betala 600-700 kronor. Därför är jag lite orolig över hur den lilla kommer vara. Men det återstår att se. Om ni handlar någonting, använd mina reklamlänkar. Prenumerera jättegärna och tack så mycket för att du är här och tittar på min kanal. Ha det så jättebra nu. Hejdå!